fett. Att få avsluta Malmö fucking festival tillsammans med. Nej, det är liksom, man måste liksom påminna sig själv att nu händer det här. Vi är mitt i det. Det regnar inte än så länge. Ni alla är här för att ha kul, hoppas jag. Så det är det enda ni ska fucking fokusera på. Försök ha roligt. Jag ska ha roligt med mitt band, mitt crew, mitt gäng. Och jag är så glad att ni har tagit er hit. Jag har hört från mina kompisar, William och Victor, att det var helt sjukt fett när de var här. Så jag är så glad att ni har kommit hit, att ni orkar köra så här länge, så här många dagar idag. Utan sitt lag, va? Inte så mycket. Några fattar kanske kopplingen. Jag fick äran att göra EM-låten år för damlandslaget i fotboll. Som är ju såna hjältar. Ja, jag tycker vi tar ett skrik för dem. 1, 2, 3. De är helt sjuka. Så grymma på alla sätt. Jag är så glad att jag fick göra den här låten. Och nu tänker jag att jag tillägnar den till er. Och jag vill att ni tittar er omkring och tänker, vilka här är i mitt lag? Vilka här behöver jag för att kunna vara den bästa versionen av mig själv? Och så sjunger ni den till dem. Ska vi köra den tillsammans? Vi är till vinsten! Vi har lyssnat till mamma växer överallt. Hon förtjänar sin land förstås. Hur man skriker ut när världen håller av. Var lag. Ja, det är inte varje dag.
idag tyvärr, som jag känner mig som en vinnare. Är det någon här som... Nej fan, vilken dålig fråga. Jag skulle fråga, är det någon här som inte gör det? Ingen vågar ju säga det. Att några vinkar lite smått, det var gulligt. Nej men så här, det är inte alltid kul. Det vet vi allihopa. Det är inte alltid Malmöfestivalen sista kvällen. Om man bara har den här bjuden liksom. Så står man där, så ser man hur jag står med en annan tjej och bara, fuck you! Den där känslan. Jag ska sluta prata, vi får gå.